Hej! Välkomna hit till museet Ljusdal. Vi slog upp portarna här 2019 efter ett par års flyttande. Att flytta ett museum är lättare sagt än gjort. I entrén har vi ett litet fik. Välkommen om du har vägarna förbi. Vi ska stanna till här vid Erik Erikssons monter. Erik Eriksson, filmaren i Storskogen. Efter Eriks död skänktes hela hans filmskatt till Ljusdalsbygdens museum. Så den ska kunna hållas tillgänglig för kommande generationer. Det som är här bakom är bara en bråkdel utav hela det här filmarkivet som har många olika format och storlekar, bredder, rullar, sorter. Nu vet ju inte jag vad ni samlar på där hemma, men jag tror inte att det är så många av er som har apparater som kan hantera den här sortens filmer. Så museet har lagt ner massor med tid i att digitalisera filmerna till format som vi kan hantera idag. Och det här ändras ju hela tiden. Det är ungefär som med pengar. Man måste växla in och växla upp för att det ska gå att använda. Sen ett par år tillbaka har vi även börjat texta en del av de här filmerna. Dels till svenska, men också till en del andra språk. Och det kan man säga är ett mycket omfattande arbete i många steg. Det finns många olika nivåer på textningen. Först en ordagrann svensk översättning. Sen en förenklad svenska som gör det begripligt. Ni som någon gång mot förmodan har försökt texta en skogshuggargubbe från Delsbo. Ni förstår vad jag menar. Det är många som är involverade i det här textningsarbetet. Vi samarbetar med skolelever och volontärer i olika åldrar. Att översätta är en sak och att översätta riktigt bra någonting helt annat. Så jag vill passa på i det här sammanhanget och presentera en samarbetspartner som vi har. Hej Ulrika, Nadja här på andra sidan pölen. Jag är född och uppväxt i Delsbo i Hälsingland, flyttade till USA 1999 där jag bor med min man i North Carolina. Att översätta till engelsk text, den historia som berättas i Erik Erikssons filmer, är ganska så klurigt med termer och så som inte används idag. Så det blir lite efterforskning ibland och så är det ju kul att höra dialekten som jag växte upp med förstås. Många generationer av svenskättlingar i USA pratar ju inte svenska något mer, så det känns värdefullt att göra deras arv förståeligt på engelska. Men också till andra engelsktalande som har intresse av hur liv och arbete var under en tid långt tillbaka. Alla ni där ute som tycker det här arbetet är viktigt kan vara med och bidra genom att lämna en frivillig slant via PayPal eller Swish. Så tryck på pausknappen och skriv ner numren som ni behöver. Pengarna går till att fortsätta att hålla det här filmarkivet levande på olika sätt. Inga bidrag är för små och inte heller för stora. Tack på förhand. Jag längtar till stugan vid Liljens strand för att drömfri få sova en natt. När solen går ned bak Granbergets rand och ljuset en aning blir matt. Jag längtar redigt upp till den susande mo för att lyssna till furornas sång och sövas av suset till flumrande ro när solstrålar fällas sitt spång. I ro vill jag sitta vid forngravens sten och tänka på sagor och säng. Om kämpen som vilar det multnande ben i graven vid furornas häng. Jag längtar och drömmer, men tvingad jag är att i storstaden leva och dö. Men längtan och drömmarna ständigt mig bär till Niens förtrollande sjö. Men längtan och drömmarna ständigt mig bär till Niens förtrollande sjö.